Sådär ja, god kväll. Välkomna ska det vara till en ny vecka. Fritt från Boxels järngrepp kring streamen. Nu kör vi slutet på Mitsumi Gatoru. Sen ska vi spela True Lies till Gameboy. Och sen kommer det med största sannolikhet bli en raffle här ganska... ganska nära in på oss där. Välkomna allihopa, kul att se er här. God kväll, Wesper. Jag var tvungen att resetta min browser här förut när vi hade något problem. Så jag börjar därifrån, jag reloadar i alla fall. God kväll, Wesper, tjena Rospiggen. Hej, Mingert. Fruktansvärt att höra om din dag idag, Mingert. Men vilken hjälte du är. GG Mingert som hjälper en farbror som slår huvudet. Tack för att han har halkat på isen. God kväll, Slusk. Tjena, Kim Apa. Glad to see you, Mo. Welcome. God kväll, Kystall. Vilka har vi mer? Hellan. Rickard Began, Wicked Box. Kråkan, god kväll. Tjena, Golle. Vone Lipton. Tjena, tjena. God kväll, Kassettba. Analog Ekos. Alvas här. Ja, Alvas legacy har gått i mål. Är det 2 dygn kvar? Ja, det är det. Den 5 december går kickstarten ut. Rospiggen saknar Boxel. God kväll, Kotterisberg. Tjenare Jonsson. Introducing the guldmus. Nice, Rickard. Har du slängt den på din egen kanal där? Snygg hepa. Tack så mycket, Kassettman. Kystall, tusen tack för resubben. Välkommen tillbaka till ytterligare en månad såklart. Jajamensan, Kråkan. Vi klarade av Boxel förra veckan där. Nu ska vi se, Weird Wolf. Hallå i rutan. Vi börjar väl med en resub i brist på annat. Weird Wolf, tusen tack. 31 månader. Hoppas allt står bra till med Weird Wolf. Rock'n'roll, hallå. Alltså, har du koll på Mitsumi Gatoru? Alltså, det var så fan. Det känns som många kan ha missat den här. Hallå, Christy Gameboy, god kväll. Blir det extra språk så röstar jag på Klingon. Det gör jag det också. Sluska fan, det är ju jätteroligt. Hoppas jag sa hej till alla, annars får ni säga hej igen. Cell sitter väl här och lurkar, en gammal tradition över att säga hej till han. Det som alltid missar. Terrible to read about your back, Mo. That I had... couple of years ago I had something going on with my back and that it's not fun. Tjena, ja just det, varför tänker jag att det var Boxel? det var så många som stängde av i torsdags va, innan Boxel var klart. Det gick ju fan, vi klarade av 6 banor i torsdags. Det står på din Famicom önskelista. Ja, men jag håller med Rock'n'roll, jag kommer köpa det. När det blir en Japan-resa i framtiden. Om man inte snubblar på det. Till ett bra pris någonstans. Jo, men det är bra, tack Weird Wolf. Det är en vanlig sketen vecka. Det var fan tråkigt på jobbet idag. Riktigt tråkigt. Men det är 3 fulla arbetsveckor kvar. Sen är det lite julledigt. Jag har inga klämdagar att ta ut och sådär. Men det blir ju lite extra vardagsledigt där i med jul och sådär. Tjena Techbox! Nej, jag har inte visat något. Något mer än lite gött kött bara. Vi är ju typ på väg till slutbossen. Så oddsen att vi klarar av Mitsumi Gatoru idag är ganska med oss. Efter Mitsumi Gatoru är det en NES raffle, öppen för alla såklart. Och sen ska vi spela True Lies på Gameboy. Jag har redan förberett här med manual och allting så vi kan börja spela. Nu vet jag att det inte där han säger get to the chapa. Men vi har någon i alla fall. Så vi har manualen här ifall vi behöver få reda på någonting. Tjena Trodden, Troddmusik. Välkommen. Vad säger du Weird Wolf? Ja, det är tråkigt tror jag. Ja, det är tråkigt. Men du är i alla fall ute ur arresten nu Weird Wolf. Det är bra det. Master of... Det nya interface finns för att switcha upp innan. Jaha, det måste jag kolla Kråkan. Jag och Emily brukar kolla via Xbox för den har alltid varit bra. Men PS4, då får vi kolla. Gött om man kan få jobbet på golvet ligger Super Ghost and Ghost. Snyggt golvet. Ja, nej, men vi börjar spela. Det är bara att köta, snacka på. Där fortsätter timern rulla på Man of Mars. Mitsumi Gatoru.
hyfsat megamanlikt spel. Vi dog två gånger på någon sorts boss här förra veckan, och nu så måste jag komma in i hur det här funkar också. De här små Pokémon-filerna. Ja, just det. Den där jäveln. Vi kan ju lura till... För han där dödar allt på skärmen. Just det, vi ska lura till oss alla filer. Det här fattade vi förra veckan. Just det. Du fick komma ut i torsdag, så det var ju skönt att du fick helg hemma. Försök installera Smartwatch, så du har ju hurtig köp på, Rickard. Tror Andy är stolt över det. Tack, Wesper. Hej, ostmackan! Tusen tack för resub 31 månader. Välkommen tillbaka till mera storf med sweetnektar. Jag har insett att jag är dålig på det här spelet. Vi kommer ju vaska första omgången här, alltså. Jag hoppas ni fattar. Ah, hur kunde jag bli av med så mycket liv här på den allra första skärmen? Boy. Är det Capcom? Tommy? Stod det väl på första skärmen? Det är inte Capcom eller Konami i alla fall, rock'n'roll. Jag tror det stod Tommy när man bootade upp det. Kan det vara svårt att sjunga mynt på fågellämnet? Ja, ah, fast vi behöver inte så mycket mer mynt. Rospiggen. För vi typ ska ändå bara hoppa healing och nya skott. Det här... Ah, Natsume! Ja, vad är Boxel för något? Jag har förträngt de senaste 5 veckorna. Jag vet inte vad Boxel är, det är ordet. Säger mig ingenting. Ja, men vad fan, vi kommer ju dö här nu när som helst. Men var det nu vi fick hoppen, eller var det längre fram? Nej, det var pentrollen här. Natsume, men tack så mycket, Wesper. Just det, Natsume, det såg vi förra veckan. Ja, just det! Alltså, nu kommer jag ju dö på det, för det kommer en sån här jävla... Fan, är framme. Allt de har gjort är guld. Ja, musiken är bra. Riktigt bra. Tack, tjena mig nu. Tack för good luck. Osmackan med en nivå 2 prenumeration dessutom. Tusen tack, Osmackan. Ah, så kan vi göra. Fast då blir det... Kära var det ninja, det stämmer bra det. Men bra. Slutbossen var ju den jävla skitknäckt i alla fall, så jag inte riktigt fick ordning på mönstret. Så vi får se. Ah, visst, nu är det Sockoman på DS. Hade du fått nu den där rotbyggen? Sockoman på DS. Men om vi gör så här så kanske vi kan undvika att träffa det. Jag tror vi räknar att den här saken behöver bli skjuten typ så här. Åh, oh, nej, det är inte värt. Det är inte värt att göra. Okej, då vet vi det. Ja, men då kan vi lika gärna så här. För continuen är alldeles här utanför. Det är lika bra att tanka den här finen. Ja, Wild Guns. Wild Guns, den här remaken som kom till PS4, Switch och Steam. Den var ju grym. Den spelade jag en polare ut. Co-op utan att använda continue-grejer efter ett antal timmars slit. Jag var förbannad. Jag ska kolla in sista timmen. Ah, är det sista timmen? Ja, jag tänkte vänta till mellan dagarna jag istället. Ah, fan. Ja, men du har fått hem det i alla fall. Rospiggen. Jag måste köpa ett sånt också. Alltså. Det låter ju som en rolig grej att ha hyllan bara. Sockoman DS. Även om det såg värdelöst ut. Rent grafiskt sett. Imponerar inte jättemycket. Skulle jag vilja påstå. Men. Alltså den här filen. Jag fattar inte. Ja, oh, Natsumi Poker Rocker. Samma kompositör där, alltså Wild Guns. Han är, aha, och Tailgater där också, ja. Fan, vi ser. Är det Harvest Moon? Harvest Moon ligger ju upp bland toppen i alla fall. Det är väl Poker Rocker jag tänker på först och främst när jag hör den Natsumi Poker Rocker. Natsumi. Banan är samma. Aha, okej. Okay, så är det typ de 108 första banorna då, kanske i rostringen. För... Alla är för sig. Alltså, går man till den där boxelsidan, då är de uppdelat så här 108, 120. Så de kanske släpptes i rätt i den ordning eller så där. Ja, precis. Det är mer en rolig grej att ha, ja. Upp. Den här är bara...
Idag tar du den Sally Androiden som vi ser ut av honom. Det är riktigt nyfiken på hur det ser ut. Vad spelar snästspel? Jag vet svaret på din fråga, Cordova, men du kanske vill vänta med att se till vi är på spelet. Jag vet att Mo och Beltic har gjort ett podcastavsnitt av det. Jag har inte lyssnat på det än, för jag vill undvika spoilers. Här har vi koppen. Healing. Rädda oss om vi ramlar ner i ett hål. Och där var de bästa skotten. Ja, visst att vi har Mega Man 3 och... vad heter det? Trula SPG. Var det här vi skulle slänga spjutet? Ja, precis. Det här dog jag så många gånger på förra veckan. Så det satt ju kvar i minnet här. Var det boss nu också? Ja, det är precis. De här minibossarna var ju menlösa. Nej. Just det, jag behöver inte hoppa för att skjuta den där lasern. Jag kan ju bara stå still och masha. Varför hoppar jag inte behöver hoppa? Så det är nästan... Ja. Tjena Mattsson, god kväll! Tjena Jero Bacon! Då väntar vi att se sig, för då var jag. Jag fortsätter svinga lightsaber, gör så Wolfson. Team Silver, säger trådmusik, ja. Hur var det här nu? Den får bara upp. Gemene tänker jag av det, men då vet vi rock'n'roll. Ja, musiken. Jesper Göransson, god kväll och välkommen. Ja, man väntar sig nästan att det ska låta så här. Ja, vi får fullt liv. Som pausljudet liksom i... när man pausar ett kolom i spel när man kör det här. Okej, så den här jävla skitknäckten klarade vi aldrig av förra veckan. Han skjuter som en tok. Sista matchen, ja. Vilka konsoler kommer det till? Ska vi se. Nej, där får man inte stå. Jag gör samma tabber varje gång. Och så nu måste jag... Nej. Det är bara PS4, okej. Det skulle vara nice när det kommer till Switch eller någonting. Okej. Men han skjuter... Du vill ha ett husdjur som ser ut som den där. Ah, det här är det kört. Han stänger in oss med skor. Jag fattar inte. A virus. Skönt att han tål så lite också. Ja.
Men, va? Han minns jag inte, okej. Va? Han här minns jag inte från speedrunnen. Men, vad hände? Okej, så jag kan skjuta bort hans skott. Och så måste vi hoppa över när han divekickar, okej. Hans mönster verkar ju... Alltså, epilepsivarning på den här bossen. Det här var nästan lite väl mycket blinkande för min smak, alltså. Jesus. Nej, vad händer nu då? Okej, vänta. Men han är... Det går inte att träffa när han är så mankig. Nu ska vi se. Jag trodde för en sekund att raka av allt hår och insåg att det bara inte syns på grund av kepan. Ja, nej, precis. Håret är allt kvar. Det var inte bekvämt att titta på, nej. Enkel rip-off, yeah. God damn it. I wasn't sure there was gonna be another boss. That kinda surprised me. Ska vi se. Om vi dödar de här sakta men säkert. Så borde vi kunna hantera de här stora. Nu kommer vi hila oss sen. Så det är inte hela världen. Sen, ja. Man blir ju blind på den bossen. Ja, jag var inte jätte imponerad över allt det där blinkandet, alltså. Men det var ju tur att vi inte fortsatte i torsdags, för att... Det är ganska svårt här i slutet. Det är inte jättelång parti här, som tur är. Så att egentligen är det ganska menligt att spela om. Alltså, tack vare Continuous minget så är det ju ganska så generöst. Hade det varit 3 Continuous eller 5 Continuous eller någonting sånt där, då hade det varit en helt annan svårighetsgrad. Den där åkte vi på flera gånger förra veckan också, att taggarna har liksom hurtbox på sidan. Så man åker rakt upp sådär, och sen när man faller ner så... Ja, den är lite taskig faktiskt. Okej, vänta. Ja... I och för sig, det är bra att döda de här pengarna. Men egentligen kan man bara springa rakt på här. För det är ju shoppen här framme som ändå kommer att gila sig. Så började så där, då kan man ju lika gärna bara loopa här. För healingen kostar typ 100. Men Andy tipsade om det. Det är skottet förra veckan, så vi fortsätter köra det skottet. Jaha, classic nästaggar, ja. Tjena, Borgis. Jajamensan. Just det, nu är vi på den här jättelätt att dö partiet. Men man måste ladda det här jäkla spjutet, och missar man det hoppet här, så ramlar man ner och dör. Så den är lite... Just det, så var det en boss här. Jag glömmer bort att den här minibossen respawnar. Den respawnar inte, man får köra fighten igen. Okej. Ja, vänta, man fick ju fullt liv innan bossen. Ja, man behöver inte bry sig om den där då. Ja, musiken är grym mellan. Jättebra. Alltså, det här spelet är grymt. Det här är en stabil liksom 8 av 10 eller någonting sådär. Ja, fan, slusk när jag ser alla tavlor. Alltså, den där Kirby-tavlan blir man ju bra sugen på. Den där stora jäveln. Hoppas någon köper den så den inte läggs ner i ett förråd. 4 av 5 Dragons där. Hej, tjena Stewie.
Tusen tack för resubben, välkommen! Japans diskus av Wesper förut, ja. Och hej Spyware såklart. Men alltså den här bossen. Han slutar alltså skjuta. Men jag inte skjuter. Så man... Det där var ju dumt. Ah, okej. Okay. Woho! Hur fan klarar... Okej. Okay. Hur fan klarar det där? Får inte ta träffar alltså. Speciellt inte när det är en boss-tid. Haha, det där var... Det var inte smart att se upp idag. Skrå... Ja, riktigt bra scrollning på mål. Haha, då whisper din Battletoads-tavla. Nej, vet jag, okej. Okay. Så du är lite fascinerad över vad den här bossen ska föreställa. Haha, den! Man är inte riktigt säker på vad han är, alltså. Okej, okay, så när han inte blinkar, då gör han så. Och när han blinkar så gled han inte, så jag vet inte riktigt hur vi ska undvika han när han blinkar. Jag har inte riktigt fattat hans. Fast i och för sig, ska vi hoppa ifrån, om vi hoppar rakt upp och ifrån han. Kolla här nu kommer han göra så här. Upp. Ja, precis. Och så får vi, okej. Det var synd att vi inte kom in i den här striden med full HP. Och så sköt han, och då tappade han. Okej. Nej, så tog han upp den kraften. Okej, vi kan gå under han till och med. Det tänkte jag inte på förut. Så kommer han köra sin load-off här. Okej. Så har han inte för mycket mer att pyssla med här så borde han vara ganska free. Ja, det är klart att fan att jag stod för nära där. Han och Mike Tyson kör samma taktik. Ja. Nu måste jag ju kolla på speedrunnen lite ikväll och se hur de tar den här bossen snabbt. Kan han gå in i oss eller kommer han alltid vilja hoppa över oss i frågan? Är det tre gånger han hoppar innan han lättar? Så om jag står här, ja. Det här måste jag, och så kommer han förmodligen hoppa en tredje gång och nu kommer han, ja precis, bra nice. Sen är det bara ösa på skott och han kommer köra den där igen. Okej. Känns som det här är hans grej. 1, 2, 3. Och så släpper han den och så skjuter det som fan. Precis, det där är jävligt min skada. Aj, vad fan gör jag? Där! Han har säkert fler faser. Du sitter lite fascinerad. Ja, det ska jag göra. Du får osta för bossen så mycket det bara går. Den fighten måste designas av samma person som låg bakom den här avsnittet Pokémon. Stå nära och tanka känns det. Ingen trefas där inte. Vad händer? Vad gör de med plåstret? Nej. Världens sötaste credit. Här har vi det. Ja, det tog 20 minuter till, så som sagt, det var bra att vi ändå inte
avslutade i torsdags. Det hade blivit sent. Han vill inte ha det. Nej, precis på tredje ögat där. Nice, Mitsumi Gatoru. Bra spel. Jag rekommenderar att spela det. Evigt med Continuous gör ju att ingen borde egentligen avskräckas. Är jag så kort och skallig Helen, tycker du? Går runt i min blå träningsoverall. Ett litet kort på credits här. Special thanks. True Lies, that's right Mo. Hallå Gruso, tack för GG. Och tusen tack för resubben, nivå 2, 28 månader. Hur står det till, Grusove? Klara blir taggad på Sour Street. Ja, men det låter bra, Kistall. Det är bara att fråga vilka rätter jag och Emily brukar käka också på Discorden, så kan vi tipsa lite. Yeah, I haven't listened to that podcast episode yet, Mo, because I didn't want to have any spoilers about the episode. So it's gonna be fun to listen to it. Slusk, tack för GG. Kim Apa, tack så mycket. Kordova, tack för GG. Trådmusik, tackar. Rauk and Roll, tack för GG. Weirdwolf, tack så mycket. Kristall, tack för GG. Techbox North, tack för GG. Vunilipdon, tack så mycket. Rospiggen, tack för GG. Mightmu, tackar. Beerman, tack för GG. Hellan, tack för GG. Whisper, tack så mycket. Kassettband, tack för GG. Jesper Göransson, tack så mycket. Osmackan, tack för GG. Virus, tack för GG. Lundgren, tack så mycket. Jonsson, tack för GG. Bara något kortare än förra spelet. Ja, några antal veckor kortare. Mattsson, tack för GG. Jedi Bacon, tack för GG. Spyware, tack så mycket för GG. Emily, tack för GG. Stevie, tack så mycket. Richard Firewood, Brandt med Gulfmusen, tack för GG. Boris, tack så mycket. Sanna Lögner, Hype, säger Kuldova. Men innan dess så har vi ju en Ness Raffle. Där har ni listan. Jag tror den ska vara uppdaterad. Nej, vilka Gameboy-ish färger det blev här. Nu ska vi se. Visst är Mitsumi Gatoru taget. Nej, precis. Ja, jo. Det står Man of Mars där. Bra. Vinner ni den här raffeln så får ni välja nästa Ness-spel som kommer spelas efter Mega Man 3 och efter sen Intergalactic Ninja. Raffen är uppe för alla, oavsett om man har valt ett NES-spel förr eller inte, men är man subscribers så kan man ju få välja extra. Om man redan använt sin subscriber extra pick och grejer så får man inte göra det, och ni har koll på grejerna. Så 10 minuter detta spel så går man att skaffa. Ja, men jag rekommenderar det, Stevie, kör bara. Fan, det var kul. Det var synd att vi inte klarade av det torsdags, för det blev ju nästan lite buzzkill här och bara klara av det på 20 minuter så här, men så är det när man har ett schema. Golle, tack för GG. Christy Gameboy, tack så mycket. Man vet att det känns spel när det tar evigt innan det ramlar in GG efter sista bossen. Att det inte är ett känns spel. Nej, men precis. Kottensback, tack så mycket. GG, tack för GG. Scooter Raggaren, tack för GG. The Arco, tack så mycket för GG. Tjena Speedman, så här var det GG, vet du. Vi ska sätta igång den här Rafflebotten. Ska vi vara snabba här med att... Så jag kan koppla in True Lies och grejer och sådär. Hallå Malin, tack för GG.